God morgon på er alla glada och välkomna till en speedbild, en lången på nästan 27 minuter. Titta, det här har Mamma Pip byggt. Det finns i galleriet på Mamma Pip, ett gigantiskt lägenhetskomplex. Jag har bara satt olika golv och dörrar för att förstå vilka lägenheter som är var. De här första två rummen som har samma golv, det här alltså som jag är i nu, det tänker jag mig ska bli entrén till den sidan av lägenhetshuset. Därför är det två entréer, för det är två portar och två olika delar av huset, tänker jag mig. Som ni kanske hann se så fanns det tre, eller är det till och med fyra våningar? Ja, till och med fyra tror jag det var. Våningar på det här gigantiska huskomplexet. Så jag tänker mig att när man kommer in här så finns det en tvättstuga som personerna som bor i den här trappuppgången kan använda sig utav. Som ni ser där uppe till vänster så finns det en trapp som når upp till nästa våning, som når upp till nästa våning och nästa våning. Ja, det är helt galet stort. Här så ändrade jag en liten aning på väggen här på insidan. Men jag ändrar ingenting på själva skalet. Här bygger jag ju som ni ser tvättstugan. Och den blir ju väldigt lång och smal. Och med en högre vägghöjd än den lägsta så är det krångligt när man har satt upp väggar att kunna se och möblera inuti. Så därför så tog jag bort väggen just nu, bara för att kunna sätta väggprydnader. Några hyllor med galgar, några hyllor med ett strykjärn och diverse olika saker. Längst här borta tänker jag mig att man kan hänga upp sina skjortor och sånt när man har strukit färdigt. Så att de inte blir skrynkliga medan man stryker nästa. För här kommer ju också strykbrädan fram. Så en fullfjättrad tvättstuga. Och så får vi ju då chansen att använda det här fenomenalt söta kaklet ifrån Home Chef Hustle Stuff Packet som vi fick här sist. Och så vill ju jag att det inte ska vara trägolv i en tvättstuga. Så det fick bli kakel ifrån Spada, tror jag minsann att det är. Ja. Och här sätter vi även en liten bokhög. För ibland kan det vara så att man får vänta på att tvätten blir klar. Och i min tvättstuga som vi har, massor med tvättstugor i mitt bostadsområde. Och där så har vi en liten hylla. Det är som en hatthylla. Där vi lämnar kläder som är nytvättade, men kanske för små. Så att någon annan människa kan ta bara. Och där så har vi också böcker och tidningar som man kan sitta och läsa i tvättstugan. Eller för all del också ta med sig hem. Där har jag hittat många roliga romaner att läsa. Och någon gång så tar man en roman. Och någon annan gång så lämnar man någonting annat. Och här är också brevlådorna till de tre lägenheter som ligger här nere på entréplan. Och en sån här liten anslagstavla. Där jag tänker mig kanske att man bokar tvättstugan. Och kanske annat som händer i huset. Kanske det är någon som lämnar en liten ilsken lapp någon gång. På att grannarna är högljudda. Eller tvärtom. Kanske bjuder in till gårdsfest. Vem vet. Här sätter vi i alla fall upp tapeter. Med någon liten stuckatur på. Och så tänker jag mig att här nere. Jag ser inte det här lägenhetskomplexet som
något komplex som har en reception, inte som ett hotell. Utan här nere tänkte jag mig att här kan man sitta och ja, slappa medan tvätten blir klar om man vill. Eller bara sitta och prata med kompisar. Oj, där petade soffan ut genom fönstret. Medan man väntar på att någon ska göra sig klar. Kanske det är här som pojkvännerna sitter och väntar medan flickorna blir klara i duschen eller något. Jag vet inte. Men en liten mysig plats att sitta på, tänkte jag mig. I dagens video så kommer vi hinna med just det här tvättstugan, den här lilla entréhallen och sen lägenhet nummer ett. Så just på grund av att det är en hel lägenhet plus tvättstuga plus entré så blir den längre. Jag har redan gjort i ordning de andra två lägenheterna också som finns i här på bottenvåningen. Men då har det blivit ett avsnitt var. Ett avsnitt per lägenhet, tänker jag mig. Och då landar de ju på runt sådär en 15 minuter. Give or take. Ja, en liten bokhylla. Så kan man också sitta här nere och läsa. Det kanske också är en sån här bokhylla där man kan byta böcker med varandra. Eller vem vet, man kanske har bokcirklar här nere. Om det är flera stycken som tycker om att läsa. Ja, det här är i alla fall bara en hall. En helt vanlig hall där man förflyttar sig för att komma uppåt eller in i någon av de här lägenheterna. Det är inga extravaganta saker här inte. Ingenting faktiskt. Än så länge. Det kanske en sista video blir att man stoppar in lite pynt på väggar och någon blomkruka eller någonting sånt. Så skulle det kunna vara. Och så en tavla här ovanför. Ja, det är en ganska clean hall tycker jag. Här såg ni att jag klippte. För jag tog inte med när jag gjorde själva planlösningen i den här lägenheten. I den här lägenheten så är det ja, ett sovrum och ett badrum. Så nu fokuserar vi på badrummet. Så med endast ett sovrum, inte badrum, med ett sovrum så ser jag mest att det är ett par som bor här. Så vi tar badkaret, ja, bad och dusch, kombinerade möbeln ifrån Växa tillsammans. Jag tycker den verkligen är jättesnyggt. Det badkaret är fenomenalt. Och så bara vanligt toalett, handfat, en spegel. Och jag gillar verkligen när man kan sätta upp saker på handfatet. Förut gjorde man ju det med lite fusk. Men nu finns det ju faktiskt platser på både badkar och handfat och toalettstolar och sånt. Där man kan sätta saker. Och det tycker jag om. Jag tycker om att pynta lite. Ska vi se, en extra toarulle kan man ha stående där. Förutom den som hänger där i. För det här är ju så bra. Har man ett sånt där bad- och duschkombo-möbel och speciellt den där man kan dra för så behöver man ju inte oroa sig för att det ska komma vatten hela vägen bort på toarullen som man gör i mitt lilla badrum. Där man bara har en dusch och handfat och toa och det inte finns någon skiljevägg. Jag vet inte hur killar duschar men när vi tjejer duschar i familjen så är det inte så blött in i badrummet. Men när killarna duschar så är det ju som en liten översvämning. Jag vet inte hur de bär sig åt. Men i alla fall. Nu så gör vi ett väldigt litet kök. Med en matplats intill. Men det blir ett sånt här, jag vet inte vad det kallas. Galley kitchen. Alltså, man kan ju inte äta där inne. Där står man bara för att laga mat. Helt enkelt. Och det där kylskåpet använder jag väldigt sällan med en sån här. Det finns en brun kant, en svart kant och en liten som guldkant. Ja, behövde vi en lampa. Men jag tror inte den där.
Väggen kommer inte att bli kvar. Först tänkte jag att jag skulle ha ett valv, men sen ångrar jag mig. För man kan lika gärna ha sådana här korta väggar. Så där, precis så där tänkte jag. Då kommer man ändå in. Och så blir det inte så jätteinstängt. För det där rummet är ju liksom, vadå, är det två rutor man kan stå på. Så det skulle kanske ha känts väldigt instängt. Så därför så tänkte jag att ja, men om vi tar de där korta väggarna istället. Det blir ändå lite av, alltså den blir lite avskild med de väggarna också. Ah, jag vet inte. Nej, det blir för stora fönster det här. Inne i lägenheten, man ser ju hela vägen in verkligen om man har sådana där stora fönster. Ta sådana här då. Ja, det är lite mer lagom. Det var ju bra. Det är ju snyggt. Och så tar vi samma kakel där som vi hade i badrummet. För i kök gillar jag också när det är kaklat. Och så tar vi en ho. Så att man kan diska och ta vatten när man ska koka grejer. Och så en spisfläkt. Det måste man också ha. Ja. Nu gott folk så kommer jag lämna er med lite musik en stund. Medan jag går och sätter på en liten kanna te. Så jag kommer tillbaka om en stund. Thank you.
Och nu är jag tillbaka igen. Vi har fått till en liten hallhörna för att hänga kläder och ha en sån här fin byrå i hallen där man kan lasta av lite grejer. Och precis när man kommer in här så går man in i vardagsrumsdelen. Och där har jag ett av de sötaste bord som finns. Den ifrån nu ska vi se, kan det vara filmkvälls stuff packet, där bordsytan är en spegel. Så gulligt. Och så den gamla skivspelarmaskinen till musik. Och så satte jag upp lite glashyllor här bredvid matsalsdelen, eller matsalen, jag vet inte om man kan kalla det för matsal direkt. Men där man kan sitta och äta i alla fall. Och nu, gott folk, nu krämar vi på med kokböcker i alla färgkombinationerna som fanns nästan. Och där vid matplatsen, vid köksbordet där man kan sitta och äta, där är det lite mer färg, måste jag säga. Och på den här klockan också, den blir nog grön på sig. Ja, precis, den blev grön. Men det kan ju vara fint med en liten färgklick. Och vi kan ju låtsas att den där mattan tog de med sig hem när de hade varit på någon resa. Jag tror det där kom från, kan det ha varit djungelpaketet? Ja, vad svårt det var att få den här blomman på mitten på bordet, så till slut så struntade jag i det. Ja, här vill vi ha någon fin tavla. Den där gillar jag otroligt mycket. Den är riktigt snygg. Och här hittar jag någonting som jag ville sätta en till färgklick med hjälp av.
i köket. Det är några fina såna här planscher som jag kan tänka mig passar väldigt bra på en restaurang. Om grönsaker, om kött och om fisk. Och så gillade jag att de var svarta. Det är väldigt, väldigt ljust i den här lägenheten. Ska vi se om vi kan hitta någon söt blomma att ha på bordet här. Jag kanske får minska den lite grann. Byta färg, den där gröna färgen var väldigt skrikig. Men nu är det snyggt. Jag gillar såna grönbladsblommor. När de här gröna bladen har lite olika nyanser. Det tycker jag är snyggt. Och det fick den där. Och nu sätter vi upp såna här vanliga gulliga växttavlor. Och så fortsätter vi med den här tapeten. Jag tycker den är lite lyxig, den här tapeten faktiskt, måste jag säga. Och här ska vi då få plats med en dubbelsäng och så vill jag ha ett skrivbord också. För hittills har vi inte fått rum med någon dator. Och det är ju så i det här spelet att simmarna är nästan beroende av att ha en dator. För att kunna adoptera, för att kunna köpa en katt, för att kunna söka jobb kan man ju också göra via telefonen. Man kanske kan göra allt det där via telefonen också. Men ja, i dagens samhälle så är det rätt så vanligt att ha just datorer. Så en liten, ett litet skrivbord ifrån Designa ditt drömhem, tror jag. Och så någon fin fåtölj. Undrar om den där inte kom från high school-paketet. Och så en schysst dator. Kan man ha något mer här nu? Vi måste ha nog plats för att kunna komma in och komma ut. Men det är två rutor fram till dörren. Och de behöver bara en ruta. Ibland bara en halv. Så då kan vi hänga upp en bokhylla där på väggen. Men nu behöver vi en dubbelsäng. För som sagt, i den här lägenheten kan man bo två. Alltså det skulle ju vara roligt. Jag vet att de som har spelar på PC, de kan ha någon mod som gör att man kan ha jättemånga simmar boende i samma, på samma tomt. För den skulle behöva inte vara samma hus, men på samma tomt. Men jag kan bara ha 8 simmar. Och det kan väl vem som helst bara ha om man inte fuskar till det. Men i alla fall, det hade varit roligt i ett sånt här gigantiskt bygge att faktiskt kunna göra simmar till alla lägenheter. Då kan man ha någon rolig liten twist och något triangeldrama med fru Andersson och herr Pettersson i de olika portarna. Har minsann träffats i smyg. Jaha, det har fru Andersson fått reda på. Oj, oj, oj. Eller fru Pettersson, menar jag. Fått reda på. Blir inte roligt. Men man kunde ju också ha en väldigt trevlig granngemenskap bara. Utan massa drama. Så det kanske inte är lika kul. Nej. Ja, men nu kan ju inte jag det i alla fall. Så det spelar ju ingen så stor roll. Men nu är det inte jättemycket kvar utav det här bygget. Ja, den där tavlan från Strangerville med en klocka på, den passar ju bra. Och någon liten blomkruka eller något annat litet grejs att sätta upp på skrivbordet. Ja, grönska när man sitter och jobbar. Det är alltid fint och bra. Ja, nu är det mindre än en minut kvar av den här videon. Och då vill jag bara passa på och önska er alla en mysig torsdag. Och tacka Maria, alltså mamma Pip, så mycket för att jag får använda det här jätteskalet. Och det kommer ju ta några gånger. Och förhoppningsvis så kommer jag att komma ihåg och spara korrekt hela tiden. Så att det inte blir att jag måste sluta mitt i. Men ja, så har det nu gått folk medan jag sätter upp lite grejer på den här lilla byrån. Så kommer vi att höras imorgon igen när jag kommer ut med del 2 utav det här jättebygget. Och
igen Maria, för att jag får äran att använda ditt skal. Så tack och hej ifrån mig.